God morgon på er. Eller nej, god förmiddag. Hur är det med er då? Hoppas det är bra. Och är det inte det, så hoppas jag ändå att det är under kontroll. Alltså att ni vet vad som är fel eller inte bra. Och att ni har möjlighet att göra någonting åt det. Alltså målet i livet är ju inte att alltid må bra. Då lever man ju liksom inte ordentligt. Om alla dagar är jättebra och med avsaknad av oro, tvivel, sorg, sjukdomar, ja, you name it. Det är ju liksom det som är själva livet. Speciellt skulle jag säga i den ålder som jag befinner mig i. Jag närmar mig 60 med stormsteg, det är bara 2 år kvar. Mindre än 2 år kvar. Men det viktiga, det är ju att man vet vad som är fel. Och vad man behöver göra eller vad man kan göra. Och att man vill göra någonting. Så jag skulle mycket väl kunna tala om för er när det är någon dag som inte är jättebra. Det är väl bara det att det är väldigt få dagar i mitt liv som inte är bra. Jag ligger på en ganska stabil nivå. Alltså även mina smärtor i knäna är ju stabila. Jag ligger ju alltid på en smärtnivå på 8 av 10. När det gäller mina knän, så fort jag går eller står. Så det har blivit på något vis ett basläge för mig. Sen kan det ju vara någon dag när det gör ännu ondare. Då kan det göra ont kanske 15 på en 10-gradig skala. Och de dagarna är ju jättejobbiga. Men ofta sätter inte jag mig och filmar de dagarna. Utan då kanske jag vilar väldigt mycket. Så det är därför jag kanske väldigt sällan säger att ja, så nu är det jobbigt. Det som kan hända, det kan ju vara att jag har ju ont i huvudet rätt så ofta. Så fort det blir väderförändringar så har jag ont i huvudet. Men man behöver absolut inte må bra varje dag. Tänk att snart är de här brynen ett minne blott. Om, ska vi se vad det är för dag idag. Om 4 dagar så gör jag browlift. Och det ska bli jätteroligt. Jag ser så mycket fram emot det. Och det ska bli himla kul att se vad hon säger om mina bryn. Om hon tycker så här, hon som är proffs och ändå jobbar med bryn hela dagarna. Om hon säger att oj, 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 din stackare, oj vad du kämpar. Eller om hon säger så här, ja, dina bryn ser väl inte så mycket värre ut än hos vem som helst. Det ska bli himla intressant. Och frågan är ju, hur bra kan de bli? Det är ju också väldigt spännande. Hur bra kan de här bryna bli? Oj, oj, oj. Mycket, mycket spännande.
Men nu måste jag stänga av och se hur det här ser ut egentligen. Jag tror faktiskt ärligt talat att den kan se ut så här. Jag ska inte göra något särskilt idag. Jag ska på lite små ärenden och sånt där bara, men det är ingen som kommer bry sig om mina bryn, och då behöver ju inte jag heller göra det, eller hur? Och håret, ja, men det ska tvättas först imorgon. Så imorgon, då har jag roligheter på gång. Men idag så står Danmarks nationaldag för dörren. Så idag är det dags för mig att göra en dansk look. Jojomän. Och då är det ju rött och vitt som gäller. Och det är ju inte några lätta färger att göra en snygg ögonlook av. Så att jag behöver nog anpassa lite grann. Tänker jag. Oj, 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 vad den där åkte fort. Hördes det på film? Åh, den här är också snart slut nu. Morphe's himla bra. Nu jobbar jag på med mina slattar så mycket jag kan. Innan de blir förstörda. Idag testar jag att gå in med den här BB-creamen från L'Oreal Magic Skin Beautifier. Den är grön. Och det tänkte jag skulle passa väldigt bra här nu, eftersom jag har så himla mycket plitor i ansiktet. Jag lägger på ett lager nu. Och sen så får jag se om jag vill ha på lite mer när ögonen är klara. Men det här är bara för att dämpa det röda lite grann i ansiktet. Den här ska ju då anpassa sig efter färgen som man har i ansiktet. Så vi får väl se. Jag använder Anticipation eftersom här finns den här färgen som jag tycker är så himla bra att lägga på locket. Den ligger väldigt nära min egen hudton. Och då är den också väldigt bra att sätta ögonskuggsbasen med så här. Jag behöver ha en riktigt röd matt och en riktigt vit matt. Men utöver det så tänker jag mig att jag vill ha lite brunt. Och sen eventuellt lite rött skimmer. Kanske. Ska vi se om jag kan få fram någonting. Jag tänker på en viss palett just nu. Eller två kanske till och med. Jag tänkte jag skulle använda mina Sugar Pill-paletter som jag har plockat ihop själv. Ska vi se här om jag tänker rätt. Tänker mig nämligen den röda och den bruna. Mm. Och sen den vita. Och eventuellt den skimriga ovanpå. Här finns det plats för en färg till. Men vem köper en sugar pill? Det gör man ju inte. Jag kanske ska gå in och titta vad de har för färger. Om jag skulle kunna investera i en färg till. Men okej. Okay. Jag börjar med den här bruna. Och nu har jag äntligen börjat tvätta mina borstar. Så att nu börjar jag få lite rena borstar här. Och det är ju fantastiskt för ett tag. Då var jag djupt nere i byttan med de allra sämsta borstarna. Och jag märkte verkligen skillnad. Så borstarna spelar faktiskt stor roll. Jag börjar med att lägga den här bruna i globlinjen. Och anledningen till att jag använder en brun också. Utöver bara rött och vitt, det är att jag vill ju göra en så fin look som jag bara kan. Det här ska ju inte vara
några pajaslooker, utan jag vill ju verkligen inspirera dig som tittar att använda lite nya färgkombinationer och inspirera dig till att våga göra någonting annat än vad du brukar göra. Jag ska lägga på lite grann concealer under ögonen också. Har vi någon dansk med oss här på kanalen idag? Det vore ju jätteroligt ifall du kunde säga hej eller någonting. Och berätta gärna om du har några särskilda traditioner idag. Vad brukar du göra när det är nationaldag i Danmark? Har du någonting som du vill dela med dig av? Någon särskild tradition eller någon särskild mat eller något sånt? Och precis som vi gjorde när vi firade Norge, så skulle jag vilja höra något danskt ord, något roligt ord eller något litet annorlunda ord. Det var himla roligt. Sådär. Ta den här bruna lite grann under ögat också. Det är inte mycket färg på den. Men det ger en bra grund till det röda. Men så där, då har jag fått till någon typ av form och någonting att fästa i för den här röda skuggan. Tar vi den då. Det här är en väldigt bra röd skugga. Så det är anledningen till att jag vill ha just den idag. Tänker mig att den ska ligga på hela locket. Utom precis längst fram, för där ska jag ha den här vita. Och jag använder en rätt så fluffig borste, för att nu gäller det bara att få ut den här röda skuggan. Och det är ju inget precisionsjobb överhuvudtaget. Medan jag lägger ut det här så kan jag ju berätta vad jag har för relation till Danmark då. Jag har varit rätt så mycket på semester i Danmark. Och ett av de minnena jag har från Danmark, det är när jag och min dåvarande man åkte på semester till Danmark. Och vi bilade i Danmark och vi bodde på vandrarhem och vi åkte ju runt till de här mysiga städerna. Skagen, Løkken, Århus, ja. Sådär, som man ska göra. Nu minns inte jag i vilken stad det här var, eller by. Vi bodde på ett vandrarhem och sen så var vi ut på kvällen och skulle käka och sen hamnade vi på, jag tror att det var någon typ av VM eller EM, det var någon typ av fotbollsderby där och Danmark spelade. Så vi hamnade där på en bar i värsta hejaklacken för Danmark, så att där sjöng de ju "Vi är röda, vi är vide, vi står samma sid om side." Ja, vi känner igen den. Eller inte. Men vi sjunger med, vi blev ju danska. Vi konverterade ju direkt till danska. Jag minns inte ens vad de spelade mot. Men det gick bra. Bra stämning. Sen så gick vi till något annat ställe. Någon mer dansrestaurang. Och jag var väl uppe och dansa. Vi var uppe och dansa. Och helt plötsligt så kom det en tjej, eller en kvinna, en tjej. Och började liksom dansa med oss.
och nästan lite mer dansa med mig. Sen började hon prata med oss och sådär. Vi satt ju vid något bord och hon frågade om hon och hennes kille fick komma och sätta sig vid oss. Och ja, fick de väl göra. Det var väl kul. Och så berättade de att de hade en husbil nere på stranden. Och jag vet inte hur det gick till. Men hur det än var så frågade de ifall vi hade lust att hänga med dem ner till den där bilen. Och det hade vi inte. De berättade att de hade en stor madrass i bakluckan. Och att vi fyra skulle ha lite kul ihop då. Men vi var inte så himla intresserade av det. Vi var inte dugg intresserade av det. Så att när vi väl förstod vad det var de sa, så tackade vi för oss. Och sen tror jag faktiskt att vi gick. Vi ville bara därifrån. Men vi skrattade ju gott åt det där efteråt. Ja, lite smickrade kanske vi var. Va? Det är väl inte alla som blir erbjudna. Eller? Är det det? Ja, jag vet inte. Jag har inte blivit det vare sig före eller efter den där gången i alla fall. Ja, men det var väl lite kul ändå. Men ja, nej, inte dugg intresserad av något sånt. Men det är ett minne jag har av Danmark. De var ju svenskar då, kanske jag ska säga också. Ja. Så var det, men jag gillar Danmark. Danmark är ju, tycker jag, ett mysigt land i både att cykla i, men även och bila i. Det är inte så långa avstånd och det är jag tycker ett jättemysigt land att ha med sig barn i. För att det går ju snabbt att åka mellan de här olika städerna och man har ju det här vattnet. Kattegatt och Skagerrak. Så att det är, jag tycker ett dejligt land, ja. Och sen är det gott med smörgåsbröd, ja. Och dansk vin är bra med choklad, säger man ju inte, men man tror ju att man säger så, att man är jätteduktig på danska när man säger så. Ett annat minne av Danmark är när jag födde barn, och vilket barn var det då? Det var ett barn jag födde. Ja, det måste ju ha varit Victoria. Och då delade jag rum med en dansk kvinna. Men det jag minns från henne, det var ju det här att när hon pratade med sin man och sina äldre barn, så sa hon hela tiden skatt, jag viskar, jag viskar, ja. I skatt. Och jag tyckte det lät så himla gulligt att de här nära och kära, att de kallas för skatt. Ja, är inte det? Min skatt. Jag visste min skatt. Så det ordet har jag tagit med mig från Danmark. Jag tycker ett väldigt fint ord, skatt. Så. Nu tar vi en bit. Oj, jag ser ingenting fastän allting står framför mig. Här var det. Jag vill ha en vit ögonpenna. Jag ser att det blir lite nedfall också. Jag ska försöka ta bort. Jag har ju den här feta. Sen har jag ju bara nude. Så. Nu vill jag försöka få bort nedfallet här.
när jag sitter och berättar små anekdoter och hur jag minns vissa länder och sådär, så blir jag faktiskt lite sugen på att resa igen. Men nu är jag ju, jag vet inte, jag är lite låst nu, eller Victoria och jag är ju låsta med kaninerna. Ska vi resa iväg någonstans, då behöver vi ju ha en kaninvakt som vi verkligen, verkligen, verkligen kan lita på. Jag behöver fylla på med mer rött. Tycker att det är inte riktigt så intensivt som jag vill ha. Jag vet inte om det skulle gå att göra någon liten linje. Prova. Vi vill inte ha rött nu. Det är det som är det värsta, att blir det rosa, då blir det fel. Så här gör vi bara. Så där, markera lite längst. Jag vet inte vad jag gör. Sen på med mycket mer vitt. Nu börjar det likna någonting här, va? Nu ser man att det är en röd och vit look, gör man inte?
Tänk ifall jag kunde se något. Mm. Bra. Där kom det. Alltså det är ju hårfint här att jag vill ju att det ska se snyggt ut. Men jag vill också att det ska vara tydligt att det är rött och vitt. Mm. Och jag vill inte ha rosa. Så jag tror att det får faktiskt nöja sig så där. Jag tycker ändå att det är bra rött och vitt nu. Sen så tar jag Iduns läppstift i jordgubb. Och sen lite lipgloss i färgen Marlene. Mm. Alltså jag kan ju tänka mig att de som verkligen är ute och firar Danmarks nationaldag, de gör ju säkert flaggor både i pannan och på kinderna. Men det gör inte jag. Eftersom jag ska inte iväg på något sånt firande. Och jag vill ju ha en seriös look. Ja, du förstår. Du förstår vad jag menar. Har jag några röda eller vita örhängen då? Vita örhängen i alla fall. Och jag har inte riktigt röda och vita naglar. Men det kanske duker. Så grattis Danmark och alla danskar. Och tack till alla er som tittar på min video. Lägg gärna en liten kommentar eller en liten emoji. Varför inte danska flaggan idag? Skulle passa jättebra. Ha det så jättebra och så ses vi nästa gång. Hejdå!